För oss handlar det om att hitta en bostad som vi har råd att göra till vår egen. Den ska ha utrymme för barnen, även de som bara är här varannan vecka. Ett hem som vi har råd att lämna ibland. Vi vill ha ett hem med utrymme för det liv vi vill leva. Det handlar om att hitta rätt balans. Prata med oss på Nordea eller surfa in på nordea.se/bo för att testa vilket boende som passar din ekonomi bäst.